Uppgift 31 14 format 2b mat 2bc och vux menade jag. Och sen 31 24 i mat 2a och sen 31 10 i mat 2c. Så ni har lika. Hur stor är yttervinkelns y? Så vi ska använda yttervinkelsatsen då. Så har vi y är lika med 40 grader. Är där med 80 grader. Och vi skulle skriva här yttervinkelsatsen. Så har vi y är lika med 120 grader. Vi tar det b. Har vi y. Den som är motsatta, vi har 90 grader. Den är rättvinklig. Där är 25 grader. Och samtidigt skriver vi yttervinkelsatsen. Vinkelsatsen. Så y är lika med 115 grader.